God morgon! Välkomna till föreläsning nummer 3 i kursen. Den andra föreläsningen som handlar om det här med grunder i SQL. Förra gången så då var det ju verkligen grunden. Ni har ju gått en A-kurs så att en del av det där var säkert repetition. Men vi ska fortsätta idag och ha kanske lite mer avancerade saker. Vi hade ju förra gången det här exemplet med maskar som bor i äpplen. De här tabellerna är hopkopplade med hjälp av ett referensattribut eller främmande nyckel. Varje mask bor i ett äpple eller behöver inte bo i ett äpple. Det kan ha nullvärden. Och vi tittade lite på hur man kunde göra saker. Till exempel det sista vi gjorde tror jag var självjoin. Att vi tog fram de maskar som var lika långa eller något sånt. Och vi ska köra vidare med självjoin då, men kanske ett lite bättre exempel. Vi ska ha en hierarki av anställda som är chefer för varandra. Och då ska jag rita upp det exemplet. Vi tänker oss att vi har... A, som heter Anna, kommer att visa sig, som är chef för... Bengt och Bertil heter han, och Charlie. Och Charlie i sin tur är chef för någon som heter någonting på D. Sådär. Och då vet ni att ett sätt att göra hierarkier, det är att ja, man har ett referensattribut in till samma tabell. Så att jag gör en anställda tabell på det här viset. Varje anställd har ett ID-nummer. Och sen ett namn, en lön som vi ska kunna räkna lite med sen. Och sen kommer chefskolumnen som talar om vem som är dens chef. Så Bertils chef till exempel är Anna. Och så fyller vi lite data. Nummer 1, Anna som har 4000 i lön. Och Anna har ingen chef så där sätter vi ett nullvärde. Nummer 2, Bertil, har 1000 i lön och har ju nummer 1, Anna som chef. Nummer 3, Charlie, har 2000 i lön och har ju också nummer 1, Anna som chef. Och nummer 4, Demir, som har 1000 i lön. Han har ju Charlie här, det vill säga nummer 3 som chef. Och nu har vi ett referensattribut, inte från en tabell till en annan på det här viset, utan nu är det ju från chefskolumnen till ID i samma tabell. Och det här är det enkla sättet att göra en hierarki på. Sen finns det hela böcker skrivna om hur man på olika sätt kan representera hierarkier så att det blir enkelt och snabbt att söka. Men där har vi vårt exempel. Och om man nu ska få fram data om en person tillsammans med den personens chef, ja, då är det förstås så att man får göra en join med sig själv. Jag joinar ihop den här tabellen med sig själv. Och säg att vi vill ha fram ett resultat som ser ut så här. Jag vill ha namnet på en person. Jag vill ha lönen på den personen. Och sen chefens lön. Till exempel då så att om vi tar Bertil som exempel först. Ja, Bertil har ju 1000 i lön. Och vad är Bertils chefs lön? Ja, då får vi börja med att titta på vem som är Bertils chef nummer 1. Vi letar rätt på ett raden med Anna. Och där står det 4000. Så då får vi 4000. Och resten av frågan, Charlie,
som har 2000 i lön. Ja, och är också Anna som chef, så det blir 4000 i chefslön där också. Och sen tar vi Demir med sina 1000 i lön, som har nummer 3 Charlie som chef, och där blir det 2000. Anna och Annas lön och Annas chefslön. Ja, om vi kopplar ihop Anna med Annas chef, ja, det går ju inte, för att Anna har ingen chef. Och när man gör en vanlig join, eller inre join som vi säger, mellan två tabeller, eller mellan en tabell och sig själv, ja, då parar man ju bara ihop de rader som går att para ihop, och rader som inte går att para ihop, de bara försvinner. Och i det här fallet, Anna försvinner ur resultatet. Det går att få kvar Anna, för att man kanske skulle vilja ha Anna 4000-0 i resultatet. Men då måste man ha sådana yttre join som vi nämnde förra gången. En join som behåller även de rader som inte går att para ihop. Men vi väntar med det. Nu ska vi bara göra en vanlig självjoin. Och för att få fram det här, ja, vi skriver en SQL-fråga, select. Och sen kommer det här, när man räknar upp kolumnerna man vill ha, då kommer det att stå någonting om namn och lön och chefens lön. Men vi sparar det lite grann. Och tittar istället på from-delen här, när man räknar upp de tabeller man jobbar med. Och vi skulle ju joina anställda med sig själv. Och då använder man sådär explicit join, när det står join i frågan. Och om jag ska joina anställda med sig själv, ja, då får jag ha alias. Jag skriver anställda as, och så ska vi kalla den underställde någonting. Låt oss säga proletär. Och sen ska vi ha samma tabell en gång till. As boss kan vi kalla. Så där kan man göra. Men då har vi ju inte den här explicita jobben. Då får man ange ett where-villkor som kopplar ihop dem. Så kan man göra. Men vi sa att vi skulle ha en explicit jobb. Så då får vi skriva dit join. Och så behöver vi ett join-villkor. Nu ska jag ta och flytta där det står join, för att här ska jag ju skriva saker. Så att jag flyttar ner att det står join där. Dit istället. Så måste vi ha join-villkoret. Det är inte så att databashanteraren automatiskt fattar att jo, men det är ju den där kopplingen. Utan man måste tala om. Och villkoret är ju att inte anställda, utan proletärens chef. Proletär.chef ska vara lika med bossens ID-nummer. Sådär. Då får vi en självjoin. Och det här nu, som vi har skrivit här, om jag sätter dit en stjärna här på kolumnerna som ska med, då får vi alla kolumner. 8 stycken sammanlagt. De 4 från proletärkopian, så att säga, av anställda. 4 från bosskopian. Men vad är det vi vill ha i svaret? Jo, det är ju proletärens namn. Det är proletärens lön. Och ja, vad är sista kolumnen vi ska ha? Bossens lön. Och här måste vi ju skriva ut för alla attributen vilken det man är intresserad av. Vilken tabell, eller vilken tabell alias. Och vill man, så kan man se det då som att vi gör 2 kopior av tabellen anställda. En som vi kallar proletär och en som vi kallar boss. Nu är det ju inte så att databashanteraren här kommer att göra kopior och sen hålla på och jobba med dem. Utan den jobbar ju med samma tabell hela tiden.
sa ju det att hade du velat ha med Anna här i svaret, då hade vi ju fått göra en annan typ av join. För redan i joinen så försvinner Annas roll. Och då ska vi titta på yttre joinen. Men vi tar maskarna som exempel. Om jag skriver select stjärna från maskar join äpplen on ori är lika med äpplen.id. Om jag skriver sådär, ja då gör jag ihop maskar med äpplen. Vill man ha en lite mer matematisk notation så kan man skriva så här. Maskar och sen en sån här fjärilssymbol som betyder jord. Och villkoret bor i lika med äpplen.id. Det villkoret skriver man dit. Och sen har vi äpplen där. Fjäril, alltså join-symbol. Vad vi får fram här är ja, alla kolumnerna från bägge tabellerna. Och vi har kopplat ihop Anna med det röda äpplet och Sven också med det röda äpplet. Åke försvinner för Åke bor ingenstans och det gröna äpplet, nej fel, det röda äpplet kommer att försvinna. Det är det gröna äpplet som de bor i bägge två Anna. Så det gröna äpplet blir kvar i två kopior då, och det röda äpplet försvinner. Så att resultatet av det här, om jag inte ritar ut hela tabellen utan bara uppkopplingen här, så är det Anna uppkopplad med det gröna äpplet. Och sen med det gröna äpplet. Så kör vi ytterligare istället. Säg att vi vill ha kvar Åke. Vi är intresserade av en tabell, eller ett svar rättare sagt, som säger mask och sen vilket äpple den masken bor. Jag vill alltså ha följande någonting. Säg äppelfärg kallar vi det. Så att vi får fram Anna som bor i ett grönt äpple, precis som vi gjorde där. Sven som bor i ett grönt äpple, precis som där. Men sen ska Åke komma med i svaret också, och Åke bor inte något äpple, så att vi får lämna tomt, det vill säga att det ska stå nulla. Och då får vi göra det vi kallar en vänster yttre join, left outer join. En join som behåller alla raderna från den vänstra tabellen. Jag skriver select och så lämnar jag lite tomt där. Nej, det behöver jag inte. Jag kan skriva lite direkt. Jag börjar med från. Maskar left outer join äpplen. Och ordet outer där, det kan man utelämna, och det brukar man kanske för det mesta göra, som man säger left join. Och så ska vi ha villkoret att bor i, och jag skriver så här, maskar.bor i är lika med skriver jag nu stjärna där, så att jag får med alla kolumnerna. Ja, då kommer det vara så att vi får
varje mask tillsammans med äpplet så att Anna med det gröna, sen med det gröna. Och sen Åke har ju inget äpple att koppla sig ihop med, så vi får fylla på med nullvärden på de kolumnerna för Åke. Och nu var vi intresserade av inte av alla, så att vi vill ha mask.namn as mask. Den skulle heta mask och inte namn. Och sen äpple.färg as äppelfärg på det viset. Då får vi ut det där svaret. Och vill vi ha den här matematiska notationen då, så kan man skriva vänsterjoin på det här viset. En fjäril med två små streck på vänster sida. Och eftersom det blev nullvärden för alla äppelkolumnerna för Åke, och då är ju även färgen på äpplet nu. Finns det vänsterjoin så finns det förstås högerjoin också, som behåller alla kolumnerna, eller fel, alla raderna från äppeltabellen, den högra tabellen. Så vi får med det röda äpplet, och symbolen för det är, kan ni ju gissa att den blir sådär då. Att det ska gå lite mer rakt. Så. Och dessutom finns det en full join, full yttre join, som behåller raderna från bägge tabellerna. Man skriver då left join, right join och full. Frågor på det? En annan typ av join, förutom vanlig inre join och yttre join, det är det som man ibland kallar för korsjoin eller korsad join. Eller kartesisk produkt. Att om jag inte anger något join-villkor, då får jag alla kombinationer av rader, inte bara de som verkligen passar ihop. Och i det här fallet så skulle man kunna joina maskar och äpplen. Då får man 6 stycken rader. Anna tillsammans med det röda äpplet, Anna med det gröna äpplet och så vidare. Och det är normalt kanske inte så intressant att få fram alla kombinationer. Vad ska man ha det till? Men det finns det ifall man vill det. Och vi ska ta ett exempel på det. Jag ska bara surra ut. Säg att vi ska göra schemaläggning av tider i Sala. Och så har jag en tabell som heter dagar. Med dagnamn. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag. Och varje dag så kan man schemalägga klockan 8, klockan 10, klockan 13, klockan 15. Sen. Det är 4 pass varje. Ja, på en vecka. Hur många pass totalt kan man schemalägga? 5 dagar och sen 4 tider varje dag. Hur många blir det? 20. Precis. Alla kombinationer. Måndag klockan 8, måndag klockan 10, måndag klockan 13, måndag klockan 15, tisdag klockan 8 och så vidare. Och där har vi ju ett tillfälle där man kan vilja göra en sån här korsjoin eller kartesisk produkt. Kryss för kartesisk produkt är lika med alla kombinationer från måndag klockan 8 och måndag klockan 10 hela vägen till fredag klockan 15. Och då skriver man då sådär stjärna från dag. Man kan göra på 2 sätt.
Då får jag ut precis det här. Eller så kan jag ha en implicit djur. Genom att skriva dagar, komma, tid. Utan något where-villkor. I bägge fallen så utelämnar man alltså villkoret. Det ska inte vara något villkor, det ska alla komma därifrån. Sen kan man förstås lägga på ett where-villkor i bägge fallen i alla fall. Till exempel att jag är ju bara intresserad av måndag och tisdag, inte de andra dagarna. Eller något sånt. Okej? Ett annat sätt att kombinera ihop två tabeller som inte alls är gjort, det är att ta alla raderna från den första tabellen, masktabellen till exempel, med Anna, Sven och Åke, och sen bygga ihop med raderna från nästa tabell. Äpplen i det här fallet, 1, 2, rött. Ja, nu ser ni att försöker jag bara skarva ihop på det här viset, då funkar det inte, för att det är ju inte ens lika många kolumner i bägge tabellen. Men om man har två tabeller med lika många kolumner och samma typ, samma datatyp i kolumner, då kan man göra så här. Och då heter det union. Jag vet inte om ni har lärt er mängdlära, men har man två mängder A och B, och så har vi element. Vi kan säga att det här är medborgare i Sverige och medborgare i Norge. Då unionen, det är alla som är medborgare antingen i Sverige eller Norge eller båda. Sen finns det snittet. Det är de som är medborgare i både Sverige och Norge. Och förra året var det de som berättade att det kan man tydligen inte vara. Det tänkte jag. Och så har vi mängddifferens. Alla som är medborgare i Sverige, men inte i Norge. Så vi har tre mängdoperationer här som man kan göra. På element i mängder. Och även på raderna i två tabeller som är, som man säger, unionkompatibla. Lika många kolumner och samma typ så att det går att skarva ihop dem. Sen, på liknande sätt som det finns yttre join, så finns det också yttre union, och man kan fylla på med nullvärden. Hur kan man använda det här? Ja, om jag suddar ut. Normalt så kanske man har två tabeller som på något vis innehåller samma typ av saker. Att jag har en tabell med kunder och sen har jag en tabell med gamla kunder som inte ville vara med i kundregistret längre. Men jag har sparat dem ändå. Och så gör man unioner av de två tabellerna för att få alla personer som antingen är eller har varit kund. Men i vårt exempel här då så kan man, skulle man kunna ha sånt till exempel. Om man har maskarna och äpplen upp, så låt oss ta alla texter, det vill säga namnen på maskar och färger på äpplen. Och så vill jag ha ut en liten sån här tabell som resultat. Då funkar union på det viset att man skriver en selektfråga och en annan selektfråga, och sen skriver man union mellan dem, så blir det en union av det hela. Och den första ska ju vara select namn från maskar, och den andra ska vara select färg från äpple. Ja, vad man nu ska ha det resultatet.
Jag funderar på om man behöver skriva dit ett alias här så att det blir samma namn på bägge kolumnerna. Det minns jag inte om man måste, men låt oss skriva S texten där och S texten. Jag är inte säker på vad man behöver göra. Union nu som default så tar den bort alla dubbletter. För ja, om jag vill ha fram alla medborgare i Sverige och Norge, då vill jag inte ha med den här svensk-norsken två gånger. Så det kanske är rimligt att ta bort dubbletter. Men om man skriver Union All på det här viset, ja, då behåller man det. Till exempel om man ska räkna hur många pass vi måste dela ut till alla som bor i Norge och så. Eller så. Och förutom union som alltså stavades union i SQL så fanns det snitt och det heter på engelska intersection. Så då kan man skriva intersect på det viset. Och så fanns det mängd differens och det stavas except i SQL. Det vill säga till exempel ta fram alla medborgare i Norge förutom except de som är medborgare i Norge eller Sverige. Alla medborgare i Norge utom de som är medborgare i Sverige. Except betyder ju. Hittills nu så har vi hela tiden jobbat med så att säga en ruta i taget i tabellen. Och vi får ut rutor som kommer från ursprungstabellen. Men ni kanske har sett aggregatfunktioner också i A-kursen. Att man kan jobba med en hel kolumn på en gång. Till exempel för att summera kolumnen eller räkna ut medelvärdet. Och det ska vi titta lite på. Summera, räkna ut medelvärdet så kan man få fram det minsta och det största värdet också. Och dessutom kan man räkna hur många rader eller hur många värden det är. Och tar vi det första, summering. Säg att vi ska ha summan av längden på alla maskar. Vi lägger dem efter varandra. Och så ser vi hur långt det blir. Då skriver vi select, sum av längd från maskar på det här viset. Och som vanligt i SQL, svaret trots att det bara är ett enda tal, nämligen 8 då, så blir det en liten tabell. Och vi kan ge den kolumnen ett namn. Vill vi ha genomsnittslängden, ja, då skriver vi AVG, längd, average of längd, S, snitt kanske. Från maskar på det viset. Och nu står jag här och funderar över. Det blir ju 8 delat med 3. Kommer den att kasta bort decimaler eller kommer den inte att göra det? Det kommer jag inte ihåg. Det får ni provköra och se hur det skulle göra. Förutom genomsnitt och summa så hade vi alltså min, vi hade max. Och så har vi räkna. Och den är lite speciell för att man kan räkna antingen
värden eller unika värden, eller så kan man räkna, vad sa jag först? Antingen kan man räkna värden eller unika värden eller rader. Och tittar vi på ett par varianter här nu på räknarfunktionen count, så skriver jag så här: count stjärna från maskar. Ja, hur många rader finns det i maskartabellen? 3 va? Så då får jag ut 3. Stjärnan betyder i det här fallet hela rad. Om jag skriver så här, select count bor i, och skriver jag på det här viset kommer jag få fel. Vad är det för fel på den raden? Select count, parentes, bor i, slut, parentes, from masken. Ja, det är ju bor i här. Man kan ju tro att, fast det är eftersom det är parenteser så behövs det inget mer, men det är ju ett sånt här ord med ett mellanslag, eller namn med ett mellanslag i, så jag måste ha en haka runt det. Gör jag sådär, då räknar den antalet värden i bor i-kolumnen. Och hur många värden finns det där? Ja, är det 1, 2 eller möjligen 3? Ja, i det här fallet så är det 2 värden. För det står 2 stycken siffror där, en 2, en 2. Och sen är det ju tomt. 0 betyder tomt, det är inget värde. Så att det här ger en 2. Och sen kan jag räkna unika värden. Select, och så får jag skriva inuti här, distinct. Alltså inte select, distinct, och sen kommer count. Och dessutom har jag glömt att skriva dit count. Så här ska jag. Select, count, distinct. Vad blir då detta? Jo, det blir 1 värde. För att 2 och så 2 en gång till. 2 är ju ett enda värde. Och 0 räknas inte, för som vi sa då, det är ju inte ett värde, utan 0 betyder att det är tomt i den rutan i tabellen. Så när man ska räkna saker med kaos på då välja rätt alternativ, beroende på vad det är man vill ha fram. En annan sak som man kunde göra, det är max och min. Skriver jag select min av lön till exempel från anställd, ja, då får jag fram minimilönen. Den är 1000. Och det är liksom inte 1000 två gånger, utan minsta värdet är 1000 och det sen finns det 2 gånger. Men ofta så vill man ju inte bara ha fram minimilöner, utan man är intresserad av till exempel vem som har den lägsta lönen. Ja, jag frågar. Om man joinar på ett, ja, och man kör count med stjärna, kommer den räkna då alla raderna i? Ja, i resultatet. Ja. Den gör joinen först och sen körs aggregatfunktionen efteråt. Ja, men då blir det ganska dåligt. Eller han tog upp det ganska dåligt så förklarar det. Ja, det kan vara så. Men ja. Ja, om vi vill ha fram inte bara minsta löner, utan vem är det som har den lägsta lönen? Då behöver vi göra det på något vis i 2 steg. Att vi måste först ta fram lägsta lönen och sen vilka är det som har den lönen? Vi vill ha något i den här stilen. Och nu var det ju 2 då, som sagt. Bertil och
att Emir hade lägsta lön. Namn och lön. 1000. Hur gör vi nu? Ja, ett sätt vi kan göra, om jag börjar på något vis i mitten här och sen fyller på ut, det är att jag skriver select min av lön från anställda. Då får jag ut svaret i form av en liten tabell med en rad och en kolumn. Och sen vill jag ha fram de anställda som har den. Och då gör jag på det här viset. Jag skriver select namn och lön, kan vi säga, från anställda where lön, och sen ska jag på något vis koppla ihop de här, och det är jätteenkelt. Jag säger where lön är lika med sådär. Och sen, för att SQL:en ska veta var den ena frågan börjar och var den andra slutar och så, så får man sätta parenteser runt det här som vi kallar den inre frågan. Så att det vi har gjort är att vi har helt enkelt tagit en SQL-fråga och stoppat in i where-villkoret i en annan SQL-fråga. Vi kallar det en inre fråga, en underfråga, eller om man nu inte gillar svenska så kan man säga subquery. Kunde man göra på något annat sätt för att få fram det här? För ofta kan man ju skriva samma fråga på olika sätt i SQL. Ja, ni kommer ihåg det här med topp. Man kan få fram den första raden. Och om vi helt enkelt tar fram de anställda med namn och lön och så sorterar vi efter lön. Select, det är fortfarande namn och lön vi vill ha, från anställda, order by lön. Och behöver man skriva ascending eller descending där för att få det åt rätt håll så att säga? Nej, för att ascending, att den börjar med det minsta, och det är ju default-värdet. Hade jag velat ha högsta lönen där, då hade jag fått skriva dit desk här i descending. Ja, det där ger ju alla de anställda. Det kommer att stå Bertil Demir, eller möjligen Demir Bertil, och sen Charlie och sen Anna. Och vi var ju bara intresserade av den som har högst lön. Så då skriver jag ju dit topp. Ett. Blir det rätt då? Då får jag ju en person. Antingen Bertil eller Denis. Men vi vill ju ha även de som har de andra som har samma lön. För att det ska bli samma resultat som det där. Så jag kan skriva with ties. Så. En annan sak som man ibland vill göra med aggregatfunktioner, genomsnitt eller summeringar eller vad det nu är, det är att gruppera det efter någonting. Säg att jag inte är intresserad av genomsnittslönen totalt, utan jag vill ha genomsnittslönen beroende på vilken chef man har. Så att till exempel, Anna får vi strunta i här för hon har ingen chef, men Bertil och Charlie,
de har ju Anna som chef. Så genomsnittslönen för de som har Anna som chef är 1500. Och sen kan man också ha Charlie som chef, då har man bara 1000. Resultat i stil med det här. Anna och Charlie är de chefer vi har att välja på. Om vi inte räknar med noll. Och Annas underställda har alltså 1500 i genomsnittslön. Och Demir, som är Charlies enda underställda, har 1000. Ja, det är ganska enkelt. Vi skriver helt enkelt ungefär som vi gjorde förut. Select och lämna tomt här nu för att jag behöver skriva dit en sak. Select average av lön från anställda. Och skriver jag bara på det där viset, och då är det ju samma fråga som jag hade här. Select average var någonting från tabell. Då får jag en genomsnittslön för alla. Men jag ville ha per chef. Och då kan man skriva group by SQL. Alltså gruppera efter. Group by. Och vad är det vi grupperar efter? Det är kolumnen chef. Så alla som har samma värde i chefskolumnen. Bertil och Charlie är en grupp och Demir är en grupp. De grupperas ihop. Och om jag skriver så här så kommer jag få ut två stycken genomsnittslöner, men jag vet inte vilken som är vilken. Så att det här som jag grupperar efter, det vill jag ha med i resultatet också. Så att jag ser till att samma sak som jag skriver i Group By här, det finns också med sen i resultatkolumnen. Sen kanske jag bara är intresserad av de som har minst en viss genomsnittslön. Det ser så illa ut i statistiken om jag visar att ni har för låga löner. Så jag bara har de som har över, de grupper som har över 1000 i genomsnittslön. Men det tar vi efter alltså.